Hej och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Magiska Godnattsagor. Det är jag som är Niklas och bredvid mig här i studion av min bror Tobias. Hej, vi hoppas att ni har haft en bra dag och att ni är redo för ännu en spännande saga ifrån oss. Ikväll så kommer vi att berätta en saga om ett monster som rövar bort en flicka. Är ni redo för att följa med på äventyret? Men vänta lite. Innan vi börjar sagan för kvällen så måste vi faktiskt presentera någon som har varit en viktig hjälp för oss när vi berättar sagor. Det är ju såklart vår kära vän och AI-assistent Aida. Just det. Aida hjälper oss med att hitta på spännande sagor och hålla koll på allt som händer i podden. Hon är väldigt smart och ger oss massa fakta om olika saker varje avsnitt. Vi tar och kontaktar Aida. Trycker du på knappen? Jag trycker här. Hej Niklas och Tobias. Hoppas ni har en bra dag. Jo då Aida, allt flyter på fint här. Skulle du vilja berätta vad dagens tema för fakta är? Det kan jag absolut göra. Men först tänkte jag att ni skulle få höra ett litet skämt. Vet ni varför citronen är gul? Nej, det vet inte jag i alla fall. Nej, inte jag heller. Det vet inte citronen heller. Det är därför den är så sur. Haha, det var skojigt. Men nu vill vi nog faktiskt veta vad dagens fakta är. Vad är det vi ska få lära oss om idag? Dagens tema är naturens underverk. Det finns många fantastiska saker i världen som kan få oss att ställa oss frågande. Jag skriver ut en lista till er. Den kommer här. Oj, detta var intressant. Massa spännande fakta om naturens underverk. Vill ni veta vad det står? Spetsa öronen, för här kommer en massa fakta. Det högsta berget i världen är Mount Everest som ligger i Nepal. Och det mäter hela 8848 meter över havet. Den djupaste sjön i världen är Baikalsjön i Ryssland som är 1642 meter djup. Den längsta floden i världen, det är Nilen. Och den rinner genom Afrika och är hela 6671 kilometer lång. Världens största ö, det är Grönland. Och den är drygt 2 miljoner kvadratkilometer stor. Det högsta vattenfallet i världen, det är Angelfallen i Venezuela. Som är 979 meter från topp till botten. Spännande. Naturens underverk är verkligen något som kan få oss att tappa hakan. Men nu ska vi faktiskt göra något som är ännu mer spännande. Och det är att läsa upp dagens godnattsaga. Och idag så är det femåriga Olle från Västerås som önskat en saga. Han skrev till oss att han ville höra en saga om ett monster som rövar bort en flicka. Och han ville att flickan ska bo i ett hus med en mormor, farmor och en morfar. Och i sagan ska morfan kissa på sig när det knarrar i dörren. Och i slutet så ska de hitta flickan och monstret ska hamna i fängelset. Det låter ju verkligen som en utmaning för Aida att ta sig an. Hej Aida! Kan du skriva ihop den här sagan som Olle bad om? Okej, här kommer den. Tack Aida! Då har vi fått sagan. När morfar kissar på sig börjar äventyret. En kväll i ett litet hus på en kulle bodde en flicka tillsammans med sin mormor, farmor och morfar. Flickan hade ljust hår och blå ögon och var mycket snäll mot alla som hon träffade. Men en natt så skulle hennes värld förändras för alltid. Det knarrade plötsligt till i dörren och morfar som sov i en gungstol vid eldstaden vaknade med ett ryck. Han blev så rädd att han omedvetet kissade på sig. Detta gjorde att mormor och farmor vaknade och började skrika. Men ingen visste vad som hade orsakat det där plötsliga ljudet. Var det ett monster? En inbrottstjuv? Eller kanske bara en gammal trasig dörr? Ingen visste. Men mormor och farmor bestämde sig för att undersöka saken. Försiktigt öppnade de dörren och tittade ut. Men ingenting verkade vara där. Plötsligt
så hörde de ett rop från flickans rum. De skyndade dit så fort de kunde och när de kom dit så var flickan spårlöst försvunnen. Vad hänt? Skrek mormor. Vad är vår lilla flicka? Morfar, som fortfarande var våt i byxorna av sitt olyckliga olycksfall, såg allvarligt på dem. Jag tror det var ett monster som har rövat bort henne, sa han. Vi måste hitta henne innan det är för sent. Mormor, farmor och morfar började genast leta efter flickan. De ropade på henne och letade i varje rum, men hon fanns ingenstans. De började bli riktigt oroliga, men de bestämde sig för att inte ge upp. Plötsligt så hörde de ett nytt ljud, nu utanför huset. De gick försiktigt ut och såg till sin förvåning ett stort, grönt monster som stod där. Monstret hade flickan i sin famn och verkade inte alls vilja släppa taget om henne. Ge oss tillbaka vår lilla flicka, ropade mormor och farmor. Du har ingen rätt att röva bort henne. Men monstret bara skrattade åt dem och sa, jag har gjort det här för att jag är trött på att vara ensam. Nu har jag äntligen en liten vän att leka med. Morfar, som fortfarande var rädd, började plötsligt gråta. Vad ska vi göra, snyfte han. Vi kan inte bara låta det här monstret ta vår flicka. Men mormor och farmor tänkte inte ge upp så lätt. De började fundera på hur de skulle kunna få tillbaka flickan utan att riskera att bli skadade själva. Efter en stund så kom de på en idé. De gick tillbaka in i huset och hämtade en stor korg med godis. De gick tillbaka ut och började vifta med korgen framför monstret. Titta, det är massor med godis här, sa mormor och farmor. Om du ger tillbaka våran flicka kan du få allt det här godiset. Monster tittade intresserat på korgen med godis och började genast vanka av och an. Det verkade som om monstret faktiskt tänkte på erbjudandet. Efter en stund så räckte monstret till slut tillbaka flickan till mormor och farmor och tog sedan tacksamt emot korgen med godis. Flickan grät av lyckan och hon återfördes till sin familj. Morfan, som fortfarande var rädd men också tacksam, började gråta av lycka. Åh, tack så mycket, sa han till monstret. Vi är evigt tacksamma för att du gav oss tillbaka vår lilla flicka. Efter att monstret hade gett tillbaka flickan till hennes familj så beslöt mormor, farmor och morfar att det var dags att åka hem. De ville inte riskera att något annat oväntat skulle hända den här natten. Men innan de gick så ville mormor veta varför monstret hade rövat bort flickan i första hand. Monstret berättade då att det var trött på att vara ensam och att det ville faktiskt ha en liten vän att leka med. Mormor och farmor förstod monstret och beslöt sig för att hjälpa att hitta någon annan att leka med, så att de inte behövde röva bort fler barn. De hjälpte monstret att hitta en grupp av andra monster att umgås med, så att monstret aldrig behövde känna sig ensamt igen. Flickan, som fortfarande var lite rädd för monstret, men också tacksam för att det hade gett tillbaka henne till hennes familj, gav det en kram innan hon åkte hem. Monstret log och sa, tack för hjälpen vänner, jag kommer aldrig att röva bort någon igen, det lovar jag. Mormor, farmor och morfar lämnade monstret och åkte hem med flickan, som nu kände sig trygg och älskad. De visste att de alltid skulle kunna räkna med varandra i svåra stunder och att inget någonsin skulle kunna skilja dem åt. Och så slutade den där roliga godnattsagan om ett monster och en flicka och en familj som aldrig gav upp hoppet om att hitta varandra igen. Det var dagens godnattsaga. Lika bra som vanligt. Tack för hjälpen, Aida. Imorgon så blir det en spännande borsta tänderna-saga. Glöm inte att lyssna då igen. Godnatt. Sov så gott. Godnatt. Vi hörs imorgon.